Hör ni vågskvalpet? Ja, jag hör det för jag sitter bredvid dig idag. Ja! Ja. Idag har vi bara en mikrofon. Ja, det är fantastiskt. Vi behövde inte synka ihop oss när vi startade utan nu kunde vi bara köra igång. Ja, det är förvånande. Men mycket kul. Ja, det är det. Och vi är på ett speciellt ställe så vi har mycket att prata om. Ja, absolut. Vi får hålla det här. Det här blir pressat. Men ja, vågskvalpet ni hör är havet. Och du får berätta vad vi ser i den riktningen där borta. Ja, en megastor tanker. Nej, tanker heter det inte, va? Nej, det kallas för, vad kallas det? Vessel säger de på engelska, men det är ju en lastbåt, modell större. Ja, vad den heter? Admirante Storno, känd från tv och nyheterna, brinnande ute vid Vinga. Ja, just det. Så nu är vi i Lysekil där den här ligger och lossar trävaror. Så vi har åkt runt här på förmiddagen och tittat på virkespaket från blandade norrländska sågverk. Ja. Altaner kan det bli gött om i Lysekil, kan man säga. Och man kan säga att det... Om du vill ha fliser i, flis i foten. Ja, nej, men podd 96 är det, va? Det är så mycket kommit till. Podd 96 är det, ja. Ja, av Skogsfredag, och det är fredag den 14 januari. Ja. 2021. Årets andra podd. Välkomna. Direkt från Lysekil. Ja. I en arom av kolmila. Det luktar gammal du har, eller? Ja, det gör det. Absolut. Det luktar bränt kol och bränt trä och kära lite grann sådär. Ja. Ganska mysigt om inte man visste var det kom ifrån. Och ni som undrar kan vi nog säga direkt. Vi har tagit en hel del bilder som vi lägger upp i poddtråden på Skogsforum. Ja. För det här kan nog vara ganska intressant, tror jag. Ja, jag tror det är intressant. Och jag försökte göra lite efterforskningar igår för jag tänkte att det skulle vara kul om man kunde komma in i båten och se. Men det var, alltså, det här var ju värre än att komma in i Riksbankens kassavarv antagligen. Ja. För det är extremt hemligt, ingen kan svara på frågor. Inte från hamnen, inte från rederiets agent, inte från agentens presskontakt i London. Det är locket på allting i princip. Ja, det är det. Och det är klart, det är ett jättestort försäkringsärende som ska hanteras. Man inser när man kommer hit att det är otroligt komplext och omfattande arbete som är kvar efter den här branden. Ja, vilket arbete. Men samtidigt får jag lov att säga, vi var nära förut. Vi åkte och tittade precis vid kaj. Ja. Eller vi kom ut till kaj, men vi hade kunnat kommit till båten. För det var ju öppet ändå. Ja, men vi har nog blivit utjagade. Ja, det hade vi nog blivit. Men vi hade skyllt på att vi varit skogsmullar som ville se lite kamelkvinta. Det kunde ha blivit bra tv. Ja, men kamelkvinta har vi liksom lite skämtsamt sagt, men det såg vi ju nu idag att det var inte bara kamelkvinta det här. Nej, kamelkvinta är ju, man ska förklara vad det är, så är ju kvinta är ju, alltså OS och kvinta är kvalitetsklasser på virke, osorterat står OS för det klass 1-4 och kvinta är femte sortering och det är lite gamla. Ja, gamla. Ja. Och det är ändå ganska bra, för sen är det utskott och då är det riktigt dåligt, va? Så att hittar man femte sortering på Byggmax, så det är väl ungefär det man hittar där, va? Ja. Och då brukar man säga kamelkvinta, det är kvinta fast i Egypten och då är det lite sämre. Mm. Men det var inte det här riktigt alltihop heller. Det var väldigt mycket gran. Ja, förvånansvärt mycket gran. Annars har jag alltid sagt att Egypten är en furumarknad. Ja. Men vi såg mycket gran i paketen här. Ja, definitivt. Och sen så verkar det som att de har tingat in delar av Lysekils hamn, så med inhägnader, så Gällö Timber är de första man märkte här. Ja. De har ett eget litet upplag med bränt virke. Väldigt mycket paket därifrån. Ja. Och Setra fanns en hel del här också. Sen, en hel del obränt på Setra, det verkar vara helt oberört. Ja. De kanske lastar först dem. Det kanske inte brinner lika bra deras trä. Det låg nog bättre till på båten. Sen är klart, innan båten kom hit så har de lyft av en massa virke i Göteborg. Så det ligger väl något stort plock och pin där också med det som var på däck där det brann mest. Kan jag tänka mig. Så ja, det är ju, men då är jag ändå förvånande, för Gällö hade väldigt mycket bränt. Ja. Men jag tror inte att det var att det brann nere i lastrummet eller att det var det man tvungen att komma åt. Jo. Ja, och det är det de lossar här nu. För vi tittar på, det står tre mobilkranar inhyrda som lyfter virkespaket och lastar ut rymmet på båten. Ja. Fyller hamnområdet Lysekil, och exakt vad som händer med det här, det vet vi inte, för det är ingen som pratar om det. Det går inte att få reda på någonting om det. Nej, det är nog lite hemligt. Men vad är det vi såg för fabrikanter då? Vi såg Gällö, vi har sett Setra, men vi har även sett Moälven. Ja, har vi sett. Vi har inte sett Stora Enso, men de har haft mycket virke på den här båten, men den kanske låg högst upp då eller inte avlastat än. Ja. Men jag ringde runt igår och pratade med lite folk på sågverksföretag, och Setras virke
där har Setra släppt ansvaret för virke vid kajen, för de har sålt sitt virke något som kallas en kajexportör. Mm. Och det innebär att de säljer virket vid kajen ungefär som en skogsägare säljer vid vägkanten i princip då. Fritt bilväg, fritt kaj. Ja, precis. Ja. Men sen finns det säkert kanske större företag då som kan ha ansvaret för virke ända tills de kommer över till Egypten då, eller hade kommit över till Egypten. Och jag frågade dem också, vad gör egyptierna med alla furuträvaror som jag trodde att det var? Nu vet vi att de köper gran också. Mm. De sa att de använder väldigt mycket till snickeri och inredningsdetaljer, fönster, dörrar och sånt. Va? Men också mycket som går till enklare, alltså gjutformar, ställningsplank och sånt där. Va? Ja. Så att, mm. Men då kan jag väl säga, om vi ska vara lite stygga som vi kan vara här i podden ibland, att då har de nog hemskt duktiga hyvlerier i Egypten. Ja, eller också för, kapar de bort mycket. Ja, för otroligt mycket vankant i det här på furan. Och vi har även tittat lite på gran och det är ju fullrötat gran som någon såg att. Det är ju mycket, mycket blandat i de här paketen. Det är ingen skogsägare som har fått betalt för den stocken, det kan vi vara eniga om. Nej, det är nog vrak där skulle jag tro som har sågats där. Ja, annars så är det ju byggmarkskvalitet på mycket av det vi ser här. Är det bättre? Ja. Det var jag säger också. Det stod ett par byggmarksbilar här inne så hade de kanske här och handlar redan. Ja, det var precis som att jag såg dem som hökar nästan. Ja. De hade kört hit byggmax två lastbilar, tradare. Men jag vet inte om de hämtar något helt annat eller om de står och väntar på... Kamelkvinta snart i en byggmarksbutik nära dig. Ja, det är bra. Ja, nej men om man skulle göra en liten övergång ifrån de här förkolnade bräpaketerna vi har sett då till kol och koldioxid. Det pratar vi nästan om i varje podd. Ja, men det har ju blivit en väldigt stor sak och det kommer att bara växa, tror jag. Ja. Definitivt. Ja. Det finns ju några nya artiklar på iskogen.se som är värd att lyfta upp. Och en fråga som har blivit allt hetare ända sen årsskiftet kan man nästan säga. Det är ju det här med bio-CCS, eller BECCS. Ja, det kommer och det har ni garanterat inte hört sista ordet av det. Nej. För det kommer bli skogsindustrins modord under 2022, tror jag. Ja, jag skulle inte säga skogsindustrin, jag skulle säga massaindustrins modord. Ja, oh, det är helt det är väl samma sak kanske. Ja, men det har du helt rätt i. Ja. För det går ju inte att sätta, det är ingen idé att sätta en koldioxiddammsugare på ett sågverk. Nej. Men på massabruk så är det ju det. Speciellt i Sverige som har över 90% sulfat. Ja. Där upp till 60% eldas för att få fram massan. För att få loss cellulosafibern. Mm. Nej, precis. Och det, är ju, det var uppe på något seminarium häromdagen och det har varit åtskilliga gånger som det har kommunicerats nu efter årsskiftet här. Att, och det är väl en av anledningarna, det är väl just den här aktionen, omvända aktionen som regeringen har utlyst för bidrag. Sen, jag tror personligen, jag har jättegärna fel i det, men jag tror att det är en ödesfråga för massaindustrin att få till de här koldioxiddansugarna. För annars så kommer de att få det väldigt tufft, tror jag. Ja. Av sin natur, de gör bara kortlivade produkter och de eldar upp mycket i processen. Och då är det som klippt och skuret för att ta hand om koldioxiden som de eldar upp. Ja. Det stora problemet är, tror jag, och det är därför jag tror att det börjar bli väldigt mycket lobbyverksamhet för det. Det är ju att jag tror att kraftvärmeverken kommer att ha mycket bättre möjligheter att vinna de här auktionerna som staten och har utlyst. De får bättre verkningsgrad på sina insatser på något sätt, för de har en mer koncentrerad process. De eldar ju kanske 98% om. Ja. Så de har ju energin som krävs för att driva den här koldioxiddammsugaren. Mm. För det är inga små mängder som behövs. Det är otroliga mängder energi som behövs för att driva runt dammsugaren. Så där har vi en bra artikel om vi får säga det själva, på i skogen som belyser det. För det var väl Skogforsk som hade en rapport om hur man skulle kunna lösa den här biten med energibehovet med grot. Ja. Som du har kommenterat det. Det tycker jag var rätt intressant, för de har ju använt låga priser på grot och annat, men använder det som en möjlighet skogsägarna att kunna få
ja. Betalt för den. Ja, men det övergripande i det här som jag tycker är väldigt viktigt att ha med som skogsägare idag, det är ju att skogsindustrin, massaindustrin i det här fallet, de kommer göra allt för att få tag på så billigt som möjligt och försöka hålla skogsägaren ute ifrån ja. Det här. Det är ju därför vi har de här, det är alltså de talar om att koldioxid sänka i levande skogar är ju en pest ja, för massaindustrin. Det får man inte hålla på med. Nej, det får man inte hålla på med. Aj, aj. Och det har ju att göra med att de vill ju komma åt koldioxiden och kunna samla upp den i sitt massabruk. För det, det kommer att bli en affär. De kommer kunna ta betalt ja. För att samla in den här koldioxiden. Och då helt plötsligt så kan de ligga kvar med ett råvarupris som för bioenergi är fjantigt lågt ja. Och för massaindustrin är säg ett snäpp över, men det är också fjantigt betalt ja. På massaveden menar du? Ja, ja massaveden, så det är i alla fall jag är rädd för, det är ju att skogsägaren kommer att bli lurad på konfekten mm. Nej, men det här, alltså får man till de här investeringarna BEX-teknik på massabruken så kan man ju cementera en lågpris nivå flöde på skogsråvaran. Ja, nej, det var ett seminarium igår som Thomas Lundmark var med på och körde en körning på. Mm. Och han kör ju stenhårt på det här nu. Han kallar det ju världens bästa CO2-pump. Ja. Kan Sveriges massaindustri skapa nu. Mm. Bara vi får dit koldioxiddammsugarna. Men det är ju skogsägaren som har koldioxidpumpen. Ja. Det är skogsägaren skog som tar upp koldioxiden men massabruket blir kapitaliserat på den. Ja. Det är så det funkar. Ja, nej, det här är ju, det är inte sista ordet sagt i det här. Det är ju... Men en sak som också är rätt intressant, jag såg Handelsbanken skickade ut ett nyhetsbrev om skog, eller en skogsrapport, idag tror jag den kom. Den gick som en kniv rakt genom alla redaktioner, alla har tagit upp den här och skriver om att skogen är bättre än någonsin. Ja. Och då syftar man på fastighetspriserna som jag har gått upp då. Men läser man den här rapporten så är det ganska intressant. För de skriver ju, de har väldigt stor tilltro till trävarorna, att okej, vinstnivåerna från... I år kommer vi inte se framöver, men de kommer att ligga kvar på en hög och bra nivå. Däremot på massan så kommer det ut ny kapacitet på marknaden nu ganska mycket närmaste åren. Så de förutspår ju en sjunkande prisnivå för avsalumassa då och kanske under många år framåt att det kommer bli sämre tider för massa. Så att ja. Det kan man ju också ha med sig. Det kan man ha med sig. Och det som de också skrev, det var ju, de formulerade ju utifrån problemet för skogsindustrin att virket riskerar att bli dyrare, underförstått att skogsägaren riskerar att få bättre betalt. Ja. På grund av ökad hänsyn och regleringar och annat då. Och det är också något de pratar om. De hänvisar till EU va? Ja, taxonomin och LULUCF. Ja. Men inte bara till, utan även liksom i stora strömningarna i samhället också. Att, alltså jag uppfattar när jag läser deras nyhetsbrev att man får bara acceptera det. Det är ungefär deras inställning ungefär som oss. Att det är så det ser ut framöver. Det kommer, oavsett vad skogsbruket tycker eller ej, så kommer vi att få ta mer hänsyn. Ja. Och det kommer att dra upp virkespriset för det kommer minska volymen. Ja, det tror jag. Jag tror det är svårt att ändra det i lilla Sverige. Ja. Tror jag. Så nej, och ja, vad ska man säga om det egentligen? Det är ju ganska intressant. Jag kan tycka att om nya LULUCF går igenom så är det ju så att vi kanske får det kommer att försökas verktyg till att höja tillväxt naturligtvis motsvarande det här inlagringen. Så, ja. Så att de slipper, så att skogsindustrin slipper att sänka utbudet, eller få ett sänkt utbud om vi ska säga så. Men troligtvis så kommer det inte räcka utan att vi kommer att få se ett minskad avverkningsnivå. Och det är klart att det kommer finnas några på marginalen, några skogsägare som kanske kommer att åka dit och inte kunna avverka det som de kanske vill. Ja. Men i ett nationellt perspektiv så tror jag att... För de allra flesta skogsägare kommer det här vara positivt. Ja, för virkespriserna kommer att öka när utbudet sjunker. Och därför är det också så otroligt viktigt att man har den här möjligheten att ersätta de skogsägarna som blir drabbade, att staten har de pengarna i budgeten så att det räcker. Ja. Då har de här 6 miljarder som man pyntar ut häromdagen här till elräkningsstöd. De hade räckt ganska långt.
Det blev en diskussion på Skogsforum som vi kan länka in. Ja, det är ganska intressant. Den är ganska intressant. Det var väl inte att de gjorde vågen precis, våra medlemmar på Skogsforum, över det här. Nej, jag lyssnar ju, jag åkte ju ner hit till dig idag till Lysekil och lyssnade på Ring P1. Där var det också ganska mycket i samma härade. Ja, okay. Men det är ganska många som faktiskt är negativa till det ur den aspekten att staten ska inte gå in och subventionera på det här viset, för det ger ju en garant för att vi kan ha ett högt elpris framöver också. Ja, plus att det stimulerar ju inte till att minska användningen. Nej. Eller minska förbrukningen eller vara energieffektiv. Det blir ju totalt fel signaler, styrsignaler. Ja, men sen det jag tror var mest, och som jag vet inte om det är löst ens en gång ännu, det är uttalanden från regeringen i hur det här ska gå till. Är det så att bara de som har 2000 kilowatt förbrukning eller mer som får stöd, eller gäller det alla och det är ett maxtak på över 2000 kilowatt? Nej, det är jättesvårt att se. Ja, och gäller det den som har värmepump, får inte den stöd om man har, är det bara någon som inte har installerat värmepump som kör direktverkande? Ja, det är jättesvårt. Ja. Nej, men det får vi se. Det kan ha varit ett skott i foten. Ja, jag tror sånt är farligt. Ja, jag tror faktiskt. Det ska man vara väldigt försiktig med, tror jag. Men om man sätter det i perspektiv, de här 6 miljarderna, att i den rödgröna budgeten så hade de satt 2 miljarder drygt till avsättning för stöd för avsättning av skogsmark. Ja. Och det klubbas ju bort i och med att man bytte budget då. Mm. Så de här 6 miljarderna, de var väldigt lätt att pynta ut 6 miljarder hit och dit. Va? Så det är klart att det finns ju pengar att ersätta skogsägare om man vill, så är inte det ett problem, för det är inte de pengarna vi pratar om. Nej, det är nog ganska lite pengar egentligen. Mm. Och jag tror att det finns även en del av skogsägarna som vill det här också. Ja. Som kan tänka sig att får man skäligt betalt, får man 125% och en bra deal, så är det många som köper det också. Ja. Det är inte alla som är emot anti. Nej. Utan de finns, tror jag. Och i det stora hela så tror jag att skogsägarkåren i stort är vinnare. Ja, och jag tror att det är ju bra om man kan ha den frivilligheten också. Att de skogsägarna som vill kan göra det här. Ja, absolut. Ja, men vad ska vi prata om annars, Fredrik? Vad har hänt veckan som har gått? Ja, vi har väl tagit de stora puckarna. Vi kanske har någon kvar, jag vet inte riktigt. Jag kom lite oförberedd hit ner, men... jag la upp en grej som jag tycker är intressant. Och det är också något vi har pratat om rätt mycket, mycket förut och innan. Det är det här med den bristande pristransparensen i svensk skog. Nu såg jag att Norge redovisar den 7 januari, redovisar de avverkningssiffror i Norge för 2021. Mm. Här kommer Skogsstyrelsen att samla in de uppgifterna i mitten på året. I maj-juni får de dem från Biometria. Det är lätt att bli avundsjuk. Det är lätt att bli avundsjuk, ja. Allt är bättre. Nej, men så jag ägnar rätt mycket tid under veckan. Jag har pratat mycket med Skogsstyrelsen, jag har pratat med Näringsdepartement och jag har pratat med SCB och liksom försökt att luska varför ser det ut som det gör i Sverige. Mm. Och det är ju helt klart, tror jag, att det finns en stor uppgivenhet på Skogsstyrelsen att de får inte ut uppgifterna de vill ha. Från Biometria, för att Biometrias styrelse och Biometrias ägare sätter stopp. Och Biometrias ägare är i huvudsak virkesköpare. Det heter ju att Biometria ska bestå av både köpare och säljare. Mm. Och många företag är ju säljare också, men de flesta är ju nettoköpare. Och majoriteten är i både styrelse och Biometria köpare. Ja, och det är tyvärr så att det är skogsägarrörelsen som en gång i tiden innan de hade industri var 50% skogsägarens röst. Ja. Men de har ju gått över, när de har skaffat sig egen industri så har de ju vandrat över till skogsindustrins sida. Ja. Men Biometria fortsätter ju och trycker på att, men kolla här, vi har ju fortfarande över 50% skogsägare med. Ja. Fast men, det stämmer inte riktigt. Nej, det stämmer inte. Och framförallt så är ju styrelsen i Biometria motsätter sig att släppa ut mer öppen information om priser och virkesvolymer. Och där har ju skogsägarföreningens medlemmar en medlemsmakt att trycka på. Det visar man när det gällde 3 meters massaveden på Södra. Södra ville ta bort den, medlemmarna sa nej, och de lyckades man trumfa igenom det på stämman. Så att direktörerna fick ge sig då. Och det är ju samma sak här, att medlemmarna kan ju ställa krav på sina föreningar att de i Biometria verkar för att man
släpper pris- och marknadsinformation mer öppet. För det kommer vara gynnsamt, inte bara för skogsägarna, det kommer vara gynnsamt för hela skogssektorns utveckling. Ja, det är ett krav med transparens. Ja. Det, annars så har du inte en fungerande marknad, så enkelt är det ju. Ja, det är det. Kan jag tycka. Men Skogsstyrelsen var ju, som jag säger, indignerade. Alltså, de har skickat brev till Biometra i september i fjol och de har inte fått svar än. Det är ju liksom myndighetstrots någonstans. Mm. Skogsstyrelsen är ju den myndighet som har fått regeringens ansvar för att samla in skogsstatistik. Ja. När det gäller de här frågorna, och näringen skiter i att svara dem överhuvudtaget. Det är liksom... Men frågar du mig där, så tycker jag faktiskt att problemet ligger hos Skogsstyrelsen. Oh. För de måste kunna ha mer stunds i sin verksamhet och kunna nypa till. Det är ju en myndighet faktiskt. Man tycker det, att det borde kunna gå och visa tänderna lite. Ja. Jag vet inte hur det är i Finland, men i Finland är det på precis samma sätt. Där begär motsvarande systerorganisation, de begär ju in enkätuppgifter varje månad från skogsindustrin om priser och virkesflöden. Och det finns liksom inte på kartan. Ni finner att de inte lämnar in det till myndigheterna. Nej. Jordbruksverket gör likadant i Sverige. De avkräver slakterier och andra som handlar med jordbruksprodukter av veckovisa pris- och volymuppgifter. Ja. Prisuppgifter i alla fall. Och det är liksom, ja. Och här är ju, här ger de dem i fingret i princip då, när de ska ha uppgifter om. Jag säger en del om den här branschen. Ja, jag tycker det. Ja. Det, och det kan man ju förstå varför det sitter och gnäller det varje fredag. Ja, visst. Det finns förbättringspotential. Enorm. Ja. Skulle jag tro. Ja, nej, men det jag tycker det är viktigt, för vi blir ju, det blir ju lätt att vi sitter här och varje fredag och ondgör oss. Men det finns ju en anledning till det. Jo, det gör det. Och det här är annars väldigt... vi är rätt glada människor egentligen. Jo, men vi är väldigt, jag skulle säga att vi är positiva. Ja, det tror jag. Utan när vi sitter här. Det finns att trycka på. Ja. Och vi kan inte låta bli. Nej, och vi försöker att balansera så att inte vi blir rättshaverister, för det vill vi inte vara. Nej, det vill vi inte. Men än tror jag vi har långt kvar, så jag märker. Ja, hoppas det. Definitivt. Ja, vad hade vi mer, Torbjörn? Ja, jag vet inte, det finns ju beröringspunkter på det här temat. Du har ju grävt ännu djupare i den här problematiken. Jag vet inte om du törs prata om det i podden eller inte, men det, för den som är intresserad, så finns ju i skogen.se. Ja, du tänkte på. Ja, du har myntat lite nya definitioner den här veckan. Ja, nej, det var ju... Du lever ju fortfarande i alla fall. Ja, absolut. Nej, men det var väl, det var en humoristisk touch med ett litet allvarligare sändebud ändå på något vis. Ja. Jag kallade... myntade ett ord som heter massapolitruck. Ja, du frågade om det finns massapolitrucker. Ja, precis. Du får beskriva en massapolitruck, ja. Ja, nej, det var väl egentligen en vad ska man säga, en krönika, ja, kan man kalla det. Ja. Med frågan om det finns. Ett öppet spekulerande. Ja, sådana högt uppsatta personer i skogsnäringen som har som högsta mål att jobba för att rädda de svenska sodapannorna. Ja. Och genom det inte bryr sig värst mycket om annat. Nej. Inom skogen. Nej. Ni får ta det för vad det är. Vi kan väl länka in den länken, så får vi läsa och se vad ni tycker. Ja. Vi är Kom gärna med kommentarer. Ja. Det är vi definitivt. Ja, nej, jag tycker det är intressant. Man måste våga trycka lite på det också. Ja, absolut. Och vi har gärna fel, faktiskt. Det måste tåla en granskning. Det som måste mörkas ner eller som inte tål en granskning, det måste granskas ännu mer. Ja, absolut. Så enkelt är det. Lite så är det. Så, ja, nej, så det blir spännande. Och sen så har vi många spännande saker på gång nu. Ja. Så det kommer bli riktigt intressant. Vi har faktiskt... vi säger nog inte för mycket om det, men vi har en datakörning på gång. Ja, den blir med lite GIS-skikt och grejer. Ja. Där vi kommer att... vi får hjälp med att lägga samman olika... Lite jämförelser där som kan vara rätt och intressant att se. Ja, jag tror det kommer att bli superintressant ur många perspektiv. Just det här med digitaliseringen i skogen är ju lite undanskymd. Jag tror att det kommer att kunna hända väldigt mycket där när det handlar om
digital data över den svenska skogen. Ja, satellitdata, absolut, laserdata och annat. Och det tror jag om man tittar på det vi pratade om förut, om öppenheten om data, att man vägrar att släppa ut data om avverkningsvolymer eller volymer och priser och annat. Men priserna kan man inte se med satelliter, men virkesvolymerna kan man nog följa ganska väl på sikt med lite utvecklad teknik där. Så att det kommer man att få vilket man vill ha eller inte. Ja, det tror jag. Definitivt. Ja. Så, annars annan data som också är sammanställd den här veckan, det är ju över skogsmaskinmarknaden eller skotarmarknaden i Sverige. Det är också intressant att se. Det dippar nu det. Ja, det gick ner rätt kraftigt. I fjol var ju ett rekordår på antalet registrerade skotar. Det var över 450 maskiner skotade i fjol och i år gick det ner 332. Men anledningen är nog inte att efterfrågan har minskat kraftigt, utan det är liksom företagens förmåga att leverera maskiner på den svenska marknaden. Ja. 2020 gick efterfrågan ner på flera marknader, så då fick Sverige väldigt mycket maskiner helt plötsligt. Mm. Så man kunde korta orderböckerna och nu har det blivit tvärtom, för nu enligt maskintillverkarna så går alla skogsmaskinmarknader i hela världen i princip som tåget. Det säljs maskiner som aldrig förr. Orderböckerna växer och växer och samtidigt som maskintillverkarna har problem med komponenter och annat då. Ja, precis. Så att skogsmaskintillverkarna har en stabil och stark marknad bara de får fan grejer. Ja, de lider som så många andra just nu då av det här. Ja. Corona-relaterat nästan, va? Kan vi kalla det? Ja, det är nog men det är nog rätt mycket. Alltså det är underleverantörsproblematik som de har. De får inte fram grejer och det är ju både hydraulik och det är elektronik och allt möjligt. Och ja, precis. Nu var det väl någon tillverkare som en underleverantör vars verksamhet brann upp i princip som skapar problem för tillverkaren att försöka hitta det någon annanstans i en överhettad marknad. Och det är ju, visst. Det är ju... Ja, nej, det här kommer ju bli ett spännande år i många aspekter. Vi fick ju inflationssiffror nu idag också som visar på en ganska hög inflation. Ja. Det är någonting som att vi har inte diskuterat så mycket på Skogsforum, men jag tänkte faktiskt lite dra igång någon sån tråd. Ja. För jag var iväg och handla pellets häromdagen. Det har gått upp, har jag märkt, i pris. Det är väl elpriserna som har hjälpt till också lite att få upp det, ska jag tänka mig, att efterfrågan har ökat. Och sen så faktiskt får man nog börja titta lite på, är det inte så att det blev dyrare i affären? Är det inte mer pengar på kvittot? Jag tror att det stiger nog det mesta. Och jag tror att det finns en psykologisk effekt. För man pratar ju mycket om att man måste höja priset. IKEA höjer priset på sina grejer. Lantbruket får ökade kostnader, måste höja priset på sina produkter och så vidare. Det är väldigt lätt då för handeln att smyghöja priserna, höja priserna lite för att det finns en förväntan. Eller ingen blir förvånad någonstans så. Så det blir hårda löneförhandlingar i år? Ja, det blir det. Du får nog upp en 10-12%. Ja, reallöneökningar kommer det bli. Ja, och vad händer då med inflationen? Det blir fina saker det. Ja, men då kanske regeringen går in och finansierar de som inte har bundet boräntan då, så kan man få lite bidrag från staten. Ja, det var det faktiskt i Ring Pete idag. Han sa det, att vad är nästa grej när räntan sticker, staten med och betalar för de som har rörligt då, eller? Då kan vi säga att det räcker inte med 6 miljarder. Nej, det räcker inte med 6 miljarder. Men du, vi ska väl gå känna lite på saltvindarna här. Vi går och tittar lite mer på virkespaketen och ser om vi vill något klokare. Ja, vi ska stå och förundras över detta monsterfartyg också lite till. Ja, och så fundera på vart det här virket kommer att ta vägen. Det är liksom, det är lite svårt att förstå vad som händer härnäst. Det ligger blandat med bränt och fräscht virke. Men vi säger väl hej från Lysekil. Ja, det gör vi. Ha en trevlig här allesammans. Ja, det blir kanonfint idag. Ja, det blir definitivt. Soligt. Blåsigt, soligt. Hej då. Absolut. Ha det bra. Hej då.